här skulle jag, Kerstin Karlstom, vilja restaurera den här backen, Björbobacken. Den ligger väldigt nära centrum. Jag skulle vilja kunna ha en backe här som vi kan ha året om. Skidåkning och snowboardåkning på vintern och cykling på sommaren. Det tycker jag skulle vara ett lyft för våran stad. Vi skulle göra den här restaureringen som kommun ihop med IFK och deras undersektioner. En levande förening som har många cyklister idag. Det tycker jag skulle vara en succé.